Nu har vi kommit till bronzer och contour. Och jag behöver till och med zooma ut er. För att annars fick inte allting plats i bild. Jag behöver liksom stapla liksom så här. Och jag vet som att ni ska kunna se. Men jag behövde göra det med paletterna för att annars skulle det inte gå. Hur många paletter är det ens? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 paletter. Så att, ja, vi börjar med paletterna tänker jag. Det första är en palett ifrån Elf som är en contour palett. En contour palett och jag tycker jättemycket om den skuggan. Framförallt för att den är verkligen en snygg contour färg. Jag gillar den här paletten jättemycket. Så att den kommer jag snart spara. Sen så har jag en face palett. Face palett ifrån H&M. Och jag tycker förpackningen är jättefin. Jag tycker H&M:s förpackningar är jättefina. Och den ser i alla fall ut så. Det är en bronzer, en highlight och ett rouge. Och jag gillar den här jättemycket. Så den kommer jag också att spara. Perfekt när man reser för att ha med liksom de tre grejerna. Sen så har jag en palett ifrån eBay. The Balm Story. Och det är Bahama Mama, Hot Mama och Sexy Mama ska det vara i den här. Och det vet jag inte riktigt om det är för att ja, alltså det är två stycken bronzerfärger. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det här är. Men den ser i alla fall, den tror jag är rätt. Men den här Sexy Mama är ju helt glittrig och det ska liksom vara ett matt puder. Så det har blivit lite konstigt för också står det med Mary Luminizer, Cindy Luminizer och Betty Luminizer. Men på baksidan står det att Hot Mama, eller Bahama Mama, Hot Mama och Sexy Mama. Så att jag vet inte riktigt. Men jag gillar den här jättemycket faktiskt. Så att den kommer jag att spara. Sen så har jag två stycken Colorfix, eller två till Colorfix-paletter ifrån Teknik. Och jag har en som är en bronzer-palett som jag tycker är jättefin med massa fina bronzers. 8 stycken olika bronzers. Och sen en som är cream contour. Och jag har inte testat den här ännu så att den här är jag taggad på att testa. Så den är oanvänd nämligen. Så den sparar jag. Sen så har jag, den här är jag så taggad på att testa. Jag ska ta bort den här för att den är stark. Och detta är i alla fall en face sculpture ifrån H&M. Och detta är en palett som jag kommer testa i den här H&M-testa-videon som jag kommer göra snart. Och ja, alltså jag är så taggad på att testa den här. Detta är också en av de här grejerna som jag är mest taggad på att testa. Och jag kommer inte testa rougen eller highlightsen i den videon. Utan jag kommer testa bronzerna. Plus att det här som är här. Den är inte alls glittrig. Så jag kommer använda som puder i den videon. Men jag kommer spara den. Och ja. För att den kommer jag då testa i den här videon. Och jag tror att den här kan vara riktigt bra. Och jag kommer nog att spara den i den här förpackningen. Bara för att vi ska testa den i video. Sen så har jag 3 stycken, vad heter det, contourpaletter. En ifrån, den här är köpt på Fyndiq. Och jag har satt på emojis här på den för att det tyckte, alltså det är bara helt svart och tråkig annars. Så att jag satte på lite emojis så att den ser lite rolig ut. Sen så är det en contourpalett ifrån Passion som jag köpt på Ullared. Och sen en contour cream kit ifrån Mindful Care. Vi kan börja med de här två. Den här fick jag ifrån Mindful Care. Fick jag i julklapp. Utav, ja men jag fick den här julklapp. Och jag, nu blir det jättekonstigt. Jag kommer att spara den här. Den här är oanvänd. Men jag kommer spara den här för att detta, ja men fick den i julklapp. Och jag är jättetaggad på att testa den här. Men grejen är att den är likadan som, oj jag klappar. Den är likadan som den här. Och då tänker jag att då kan jag göra mig av med den här för att jag sparar hellre den här för att det är liksom ett riktigt märke eller man ska säga. Men den här är absolut inte dålig men jag gör mig av med den. Och just det, själva förpackningen till den här gör jag mig av med. Så sparar jag själva produkten. Och sen den här är jag så taggad på att testa. Ifrån Passion. Den här är köpt på Ullared och den här är så fin. Den här är oanvänd.
Men jag har hört så himla mycket bra om den här. Jag har hört att detta är typ bästa kontorkittet. Nej, men bland de bästa. Så att den kommer jag spara. Men den här, den ger mamma själva förpackningen. Nu har jag bara två paletter kvar. Och en av dem är den här från Smashbox. Som är en av mina favoritpaletter någonsin. Och det är deras kontorkit här plus en extra. Och det är en highlighter, jättefin. Tre stycken brynprodukter och 9 stycken jättefina ögonskuggor. Och jag älskar det här. Hela paletten, jag älskar allting med den här. Så att, ja, det här är en bronzer, contour och det här är en... Det står inte en highlighter, men det är inte... Ja, men det är i alla fall deras kontorkit med en extra. Så att den här kommer jag att spara såklart. Och sen så har jag Best in Show ifrån Teknik. Och... Ska vi se här. Så ser den ut. Och den här är jag jättetaggad på att testa. Jag har bara swatchat den här. Och den är jättefin. Men jag ska testa den snart, tänker jag. Jag tror jag ska testa den här i... Alltså jag tror att jag ska göra såhär... Tekniktestar. Någon gång. För att jag vet att ni vill att jag ska testa Teknik. Så att jag tror att jag ska testa den i den videon då. För att jag har inte testat den, utan jag har bara swatchat den. Så att... Ja, men den kommer jag i alla fall spara. Det kostar 50 kronor på Ullared. Wow. Nu kommer vi till allt detta. Och jag tänker att vi kan börja med kontorprodukterna. Och först har jag en kontorpalett. En liten palett. Ifrån Wet n Wild. Och gjort så mycket bra med den här. Och den är väldigt bra. Jag har inte testat den här jättemycket. Men för det lilla jag testat den så tycker jag den är väldigt bra. Så den kommer jag spara såklart. Sen så har jag några grejer här som inte syns i bildens. Och det är 3 stycken contour sticks. Jag har en ifrån Wet n Wild här. Och den här är oanvänd och jag är jättetaggad på att testa den här. Den här har jag köpt på Ullared. Och den här är jag så taggad på. Så den här kommer jag slöta att spara, men onödig förpackning för den produkten där. Så den här kommer jag att göra mig av med. Sen så har jag 2 stycken till. Jag har en ifrån Revolution som jag fick i julklapp. Som ser ut så här. Och den här kommer jag också att spara för att den här är oanvänd. Och jag vill testa den här. Jag tänker att jag ska liksom testa de här mot varandra, eller vad man ska säga. Och se liksom vilka färger som är bäst, för det är lite olika färger. Och liksom se vilken produkt som är bäst syns där. Men så den kommer jag spara. Men den här kommer jag dock göra mig av med ifrån eBay. Och ja, det är för att jag har 2 stycken andra nu. Och jag känner att jag kommer inte använda den här. Det är inte dåliga färger, tror jag inte. Men jag känner att jag är med av med den här. Här har jag ändå 2 stycken andra. Så att den lägger jag här borta. Jag tror att allt annat är bronzer nu. Ja, det gör jag. Men i alla fall, nu kommer vi till detta. Och var ska man börja liksom? Vi kan börja med mina favoriter. Jag har 2 stycken ifrån Isadora. En som är helt oanvänd. Och en som jag har använt så mycket. Och detta är i samma färg och allting. Det är i 45 Highlight Tan. Och detta är min favorit bronzer. Jag kommer spara båda. Så att den här kommer snart ta slut. Och sen har jag liksom en backup. När jag känner att jag vill öppna den. Men jag kommer inte öppna den. Eller jag kommer inte börja använda den direkt när den här tar slut. För att jag vill köra slut på andra bronzers här. Sen så har jag en till favorit här. Ifrån Revolution. Och... ja, den jag gillar, jag tycker den är jättebra. Den är helt matt och den är inte, alltså den är väldigt kall. Och den här från Isadora är lite glittrig, men inte för glittrig, för jag gillar inte för glittriga bronzers. Och, eller det kan vara snyggt ibland, men jag gillar inte det så mycket. Plus att den här ändå, alltså den är ju lite glittrig, men inte för glittrig för mig. Och den är varm, men inte för varm typ. Så att den gillar jag jättemycket. Och även den. Från Revolution. Sen så har jag...
Den här gillar jag jättemycket också. Ifrån Max Factor. Och den ser ut så. Men jag kommer att göra mig av med den. Även fast jag gillar den jättemycket. Detta är i 02 Bronze. Jag kommer att göra mig av med den för att de här har slutat sälja. Och min mamma älskar de här. Alltså verkligen älskar de här. Hon älskar bronzers också. Men hon gillar de här bronzerna från Max Factor väldigt mycket. Och det är jättetråkigt att de har slutat sälja. Spelar när hon gillar dem här så mycket. Så den här kommer jag att ge till henne. Så jag är snäll och ger den till henne. Så kan hon få den. Sen så... Vad ska vi ta nu? Vi tar oanvända grejer. Eller oanvända produkter. Då har jag en ifrån Teknik. Som jag fick i en julkalender. Därifrån. Och jag blev så glad när jag såg att den här var i julkalendern. Så den här är jag så taggad på att testa. Ni får fan oanvänd. Men det är bara för att jag håller liksom på att ta slut på den här nu. Så att jag liksom satsar på den här nu. Att ta slut på den. Sen kan jag liksom gå vidare till andra. Men jag liksom... Alltså jag kör lite mer nu att en produkt måste ta slut typ innan jag öppnar en ny. Förutom om jag ska testa videos. Så att, ja. Men sen så har jag en till ifrån Teknik här som jag fick i en annan julkalender därifrån. Som är jättefin. Och ja, den här kommer jag att spara. Så den sparar jag. Tycker den är lite typ orangeaktig typ. Jag vet inte, jag har inte swatchat den så att den kanske är helt annorlunda när man swatchar den. Eller på huden. Men annars, om den är liksom lite mer orangeaktig eller inte så bronsig färg för mig måste jag säga. Så kommer jag lägga den i min rouge-låda. Sen så har jag en från Claudia. En bronsig från Claudia. Som ser ut så. Och den här är jättefin så att den kommer jag också att spara. Sen så har jag en liten bronzer ifrån Q-Stack KI som jag testade i, eller som jag, det var en av de kalendrarna som jag öppnade förra året 2018. Och jag har inte använt den här. Den är jättefin, den är ändå rätt glittrig och, alltså den är verkligen jättefin. Men jag kommer att lägga den här i en framtida giveaway så att den tar jag bort. Jag kommer inte slänga den för att den lägger jag. Alltså jag ger den i en framtida giveaway så att jag lägger den här. Så jag lägger den i den här lilla giveaway-lådan. Har något mer som är oanvänt? Nej, jag tror inte det. Sen så har jag en bronzer som är jättefin ifrån Elf. Så den här kommer jag såklart att spara. Detta är i Golden. Så den kommer jag att spara. Sen så har jag en till ifrån Elf som också är så fin. Jag älskar den här förpackningen. Att man liksom ser färgen och sånt där. Och detta är Sunrise. Sunkist. Ja. Solkist. Bronzer helt enkelt. Men jag tycker den är jättefin. Så den kommer jag spara. Sen så... Vi kan ta de här stora bronzerna nu. Och då har jag en från Body Collection. Body Bronzer. Så man kan ha... Kan man ha den på kroppen också? Aha. Ja. Fick jag lära mig något nytt där. Men den här i alla fall jättefin. Den här var jätteglittrig. Alltså jag menar jätteglittrig. Alltså överdrivet glittrig typ. Guldglittrig. Jättefin. Men jag gillar inte så sagt guldiga bronzers. Eller glittriga bronzers menar jag. Så jag använder inte den här så mycket. Men jag hade swatchat den lite i mitten. Så att sen så kom jag. Och sen så var det liksom matt där jag hade swatchat. Eller så det var inte så mycket glitter där. Så jag drog bort allt det här glittret en dag och. Då var det verkligen en jättefin. Så nu är den ja, lite glittrig men mestadels matt. Och jag tycker verkligen den är jättefin nu. Så jag är väldigt glad att jag skrapade bort det här lagret. Och jag tycker att den här är stor. Jag kommer spara den här förresten för jag tycker den är jättefin nu. Och detta är 18 gram. Och jag tycker det är väldigt mycket produkt. Och då ska man se på den här från Sunkist. Och ja, det är samma namn. Eller den heter. Det är dammat på den. Men... Det här är, hur mycket är det? 28,5 gram. Och det är galet mycket gram. Och ja, alltså jag kommer inte att använda den här. Den här kommer jag att använda för den gillar jag mycket. Den har bra pigment och allting. Men jag tycker inte att den har så bra pigment. Även fast man swatchar nu så måste man ta i rätt hårt för att liksom få någonting.
typ. Eller alltså, man får ju produkt men man måste ta rätt mycket. Men highlighten är väldigt fin och den är väldigt pigmenterad. Men jag kommer att göra mig av med den, för jag har väldigt mycket highlight som ni kommer att se snart. Men jag kommer att göra mig av med den, jag kan ge den till någon kompis eller något sånt där. Som vill ha en bronzer, men den kommer jag i alla fall att göra mig av med. Sen så har jag de här. Och då har jag en ifrån Chanel som ser ut så här. Som är, det är en jätte, jättefin bronzer, plus att det är en så mjuk borste. De har så himla mjuka borstar. Och till Clinique också. Men i alla fall, den här är jättefin. Så den kommer jag att spara. Sen så har jag en ifrån Viva La Riva. Och den här förpackningen kommer jag att spara. För att jag tycker den är så himla fin. Tycker inte ni det? Alltså jag tycker verkligen att den är så fin. Och själva produkten är jättefin också. Så att den här, jag kommer att spara produkten. Men den ser i alla fall ut här. Man får en liten borste. Och sen är det lite spegel här. Och sen är det såna här kulor här. Men den här kommer jag att spara för den är jättefin. Har inte hunnit testa så jättemycket. Så att den måste jag testa mer. Sen så har jag två stycken kvar. En ifrån Cubis London. Som är jättefin. Som är en matt bronzer. Jättefin. Den sparar jag. Och sen sist men inte minst så är det en bronzer som ser ut så här. Och detta är min allra första bronzer. Jag tror att det är min allra första typ puderprodukt för liksom själva ansiktet. Om man inte räknar med såhär, med typ Monster High smink och sånt. Och ja, alltså jag kommer ihåg att jag tyckte att den här var så lyxig. För jag fick den här mamma. Och jag kommer ihåg att jag tyckte att den här var så lyxig. Och jag bara, oh my god. Jag fick den av mamma, så jag trodde det var verkligen så här världens dyraste märke liksom. Men sen så såg jag den här i en video. Och så sa hon i en video där att den här var i från, alltså att hon hade fått en sån här i en tidning. Och då frågade jag mamma, är den här också från en tidning? Och hon bara, ja, jag tror att den var från en tidning. Så jag bara, jaha, jag trodde att den var från ett jättelyxigt märke. Men jag kommer ihåg att jag liksom överdrev verkligen med, vet du det, bronzer. För då använde jag den här borsten. Detta är en av mina absolut första borstar. Och detta är Multitalk Brush ifrån Real Techniques. Och jag liksom tog borsten och bara surlade runt. Och tog det i hela ansiktet. Jag tyckte det var så himla kul. Men jag känner att den får gå nu. För den är väldigt gammal. Och liksom, den är mer än, den är typ 2 år och sådär. Men jag har haft väldigt roligt med den här. Men jag känner att den får gå nu. Så jag tyckte att jag gjorde väldigt bra ändå från mig här. Jag gjorde mig av med lite olika förpackningar, 3 olika förpackningar. En palett, den här, bronzern från Max Factor. Den här lägger jag till giveaway från Q-Strick KI. Den här, tidning, eBay och Sunkist. Så jag tyckte att jag gjorde väldigt bra ifrån mig och sen så har jag massa, ni ser ju här. Ja, massa kvar. Men jag tyckte i alla fall att den fick bort väldigt bra. Nu har vi kommit till rouge. Alltså den näst sista kategorin för den här videon. Och jag har väldigt många rouge, men jag gillar rouge. Jag tänker att vi ska börja med paletterna. Jag har lite paletter här. Först så har jag 3 stycken paletter ifrån Revlon. Min favorit är den här. Och sen så har jag 2 stycken. Jag tänkte att jag ska visa dem. Detta är i alla fall med ögon, läppar och kinder. Alltså det är ögonskugga, läppprodukt. 4 stycken läppprodukter, 6 stycken ögonskuggor och 1 rouge. Med 3 stycken så söta borstar till. Och den här gillar jag jättemycket. Det är min favorit utav de 3. Sen så gillar jag väldigt mycket den här också. Samma sak här. 6 stycken ögonskuggor, 4 stycken läppprodukter och 1 rouge. Jag tycker inte jag tycker inte rougerna är så pigmenterade alls. Alltså jag tycker att de inte har något pigment alls i princip. Men jag tycker att själva ögonskuggorna och sånt där är väldigt fina. Så det är därför jag sparar dem. Men rougerna är inte så bra alls. Sen så har jag en palett ifrån Revolution som jag älskar. Detta är en kräm rouge palett och den här har verkligen så många fina krämskuggor. Jag älskar den här. Det är 8 stycken.
Och den är så krämig och liksom så mjukt krämig, eller man ska säga. Jättenice. Sen så har jag en palett, så ser den ut, en palett från eBay. In the Balm of Your Hand heter den. Och den ser ut så här. Den här kommer jag att göra mig av med för att den här är så dålig. Det är 4 stycken ögonskuggor, en highlight tydligen, för att detta är Mary Lumna, så står det. Sen i det här lilla facket här så är det 2 stycken läppprodukter. Och sen i övre raden här så är det en bronzer och 3 stycken rouger. Och alltså den här har alltså typ ingenting pigment, alltså inget pigment alls. Och jag tycker de är så dåliga och jag använder dem aldrig, utan jag bara swatchar dem och jag kommer aldrig använda dem här. Alltså jag tyckte typ att, alltså när jag köpte den här så jag bara, oh my god, när jag är så taggad på. Förresten, den här är sönder, om du undrar varför den är så. Men, alltså jag tyckte jag bara så, oh my god, den här är så taggad på, liksom. Så coolt att ha den, jag ska säga, men nej, den är jättedålig och den har liksom bara tagit plats. Så att den här kommer jag att göra mig av med. Den är absolut inte, alltså den har pigment, men den är inte så bra pigment. Så att, ja, den kommer jag i alla fall göra mig av med. Jag blev jättebesviken på den. Sen så, vi kan ta krämrouge nu. Jag har 2 stycken blusher stick. Ifrån, den här är från Teknik och det är blusher stick. Och den här är så himla fin. Den här på sommaren, wow. Den här är inte heller testat utan jag bara swatchat. Men den är så himla krämig och jag tror verkligen att den kan vara bra. Jag är 100 på det. Så jag är så taggad på den. Sen så har jag även en ifrån Isadora. Twist Up Blush and Go. Och den här är också jättefin. Lite annorlunda. Lite glittrig. Och lite mörkare typ. Men kanske, alltså det här kommer väldigt fin på om man typ hösten eller våren och sånt där. Jättefin. Sen så har jag 2 stycken här ifrån H&M. Som är krämrouger. Och den här som ser ut så här är omed. Och den här kommer jag testa i den här homefesta videon. Jag är jättetaggad på den. Den här är Dusty Rose. Jättefin färg. Den här själva kartongen kommer jag att spara för att jag ska testa den i en video. Så den kommer jag att spara. Sen den här ifrån H&M, detta är också ett krämrouge. Detta är hot pink och den är verkligen hot pink. Den här kommer jag att ge mig av med för att detta är mitt, alltså detta är mitt första rouge någonsin. Och titta färgen. Jag kommer inte att använda den här. Och den liksom börjar torka ur liksom. Så att, ja, det är ändå krämprodukter så att den börjar torka lite. Men om ni undrar varför jag då har köpt den här och ska testa den i en video, så är det för att den här var mitt första rouge någonsin och det var för typ 2 år sedan jag testade den här. Så jag kommer inte ihåg vad jag tyckte om den och då använde jag liksom vilken produkt som helst i princip. Det är därför den ser ut så. Nej, men väldigt fin rosa färg, men kanske inte just den rosa som jag skulle använda. Men den kommer jag att göra mig av med. Men jag är jättetaggad på att testa den här för att jag kommer inte ihåg vad jag tycker om den. Och jag hoppas att den är bra för att den här färgen är så himla fin. Men den kommer jag att göra mig av med. Sen så, när jag är ändå inne på H&M så har jag, eller var det några mer krämgrejer? Nej, det var det inte. När jag är ändå inne på H&M så har jag 5 stycken rouger här. Jag har Apricot, som ser ut så, som är lite mer nude färg, jättefin. Lite beige-aktig, jättefin. Sen har jag Pink Coral, som ser ut så, också jättefin. Den här är oanvänd. Sen så har jag Hot Pink, som också är oanvänd. Den är inte lika hot pink som den här. Det här är också hot pink. Och ni ser ju skillnaden här kanske. Men den här kommer jag också spara. Den här är också oanvänd. Sen så har jag min absoluta favoritrouge någonsin. Detta är Sunrise Pink ifrån H&M. Den här rekommenderar, just det, rekommenderar verkligen H&M's rouge. Alltså bästa ever. Men den här älskar jag. Den är lite glittrig men ändå liksom lite, alltså den är lite nude typ men ändå rosa och den är inte för stark och den är inte för svag utan verkligen perfekt för jag älskar den här verkligen. Favoritrouge någonsin.
Sen så har jag en som är i coral. Kartongen. Nej. De har faktiskt fett snygga förpackningar. Både på kartongen och på själva produkten. Men jag är mamma med den. Sen så har jag den här som är då i coral. Och den är också jättefin. Den fick jag i julklapp. Men den är också oanvänd. Så den kommer jag också att spara. Jättetaggad på dem. Jag hoppas verkligen att det är fina färger. Eller det ser jättefina färger ut i förpackningen. Jag hoppas att de är fina på huvuden också. Men det är 100 på. Vilka ska vi ta nu? Vi kör Elf. Jag gillar Elf. Som ni kanske märker i den här videon. Jag har i alla fall den här lilla produkten, eller en produkt ifrån Elf här. Som är halva sidan bronzer och halva sidan rouge. Och den här är jättefin. Det är matta, båda två. Båda produkterna är matta i den här. Jättefina. Lite kalla sådär. Sen så har jag en till. Den ser ut så. Snygg förpackning. Eller jag tycker att det är en fin förpackning. Den här är i färgen blushing. Och den är jättefin. Är glittrig och lite typ så här. Ja men babypink. Jättefin. Sen så har jag. Åh herregud. De här måste jag göra med. Detta är två stycken rouger ifrån. Eller blush. Ifrån Monster High. Och detta är mina absolut första rouge. Och detta är liksom mitt första. Det är från H&M. Är mitt första liksom riktiga rouge. Men jag har två stycken här från Monster High. Som är. Ja, alltså mitt, oh gud, mitt första smink, det var liksom Monster High. Det var liksom såhär barnsmink. Så sminkar jag lite sig när typ kompisar kommer över sån där. Har tappat de här i marken typ 150 gånger, så nu är det ingen produkt kvar. Men båda de kommer jag med mig. Jag kommer inte, alltså jag kommer inte använda dem, tänkte jag säga. Det finns ingen produkt kvar i dem. Men det är inte för att jag använt upp dem, utan för att jag har tappat dem så många gånger. Sen så kommer vi till detta. Jag har. Vad ska vi ta nu? Vi tar Viva La Diva. Den här ifrån Viva La Diva är så himla fin. Detta är en korall färg. Och detta är i 5 Aloha. Och jag tycker den här är verkligen så fin. Här på sommaren. Oh my god. Så himla snyggt. Jag är så taggad på den här. Och den. Jag tror den. Men den luktar gott. Men den här kommer jag i alla fall att spara. Jättefin. Sen så har jag. Två stycken oanvända här. Ifrån. En ifrån Teknik. Och en ifrån Q-KI. Och båda är jättefina. Men jag kommer att göra mig av med det här. Båda som sagt oanvända. Det här ifrån Teknik kommer jag att göra mig av med. För att. Det är inte någon stor anledning sådär. Utan, eller stor och stor. Jag kommer lägga den här i giveaway. Giveaway-lådan. Så att det är därför jag gör mig av med den. Och den är oanvänd allt. Men den här är från Q-KI. Kommer jag att spara. Den liknar faktiskt lite den här från Viva La Diva. Fast den här är lite mörkare. Jättefin i alla fall. Sen så har vi detta. Och jag har två stycken här från Cubis. Båda är jättefina. Jag har i min favorit utav de här två. Är nummer 8. Och den kommer jag att spara. Den är så fin. Lite typ nude rosa. Och sen har jag en som är. Nummer 1, Morning Glow. Och den här är också jättefin. Men jag kommer att ge bort den här till mina kompisar och sådär. För att jag använder inte den. Och jag har en liknande i den här paletten som jag visade förut på Color Correct. När jag visade Color Correctorna och Concealersna så visade jag den här stora paletten. Det är så många rosa i den paletten. Så att den gör jag med, för det finns en som är väldigt lik den. Sen så är de här. Och jag har två stycken här som ser ut så. Den som är den här som är ljus som är jätte oj, som är jätteljusrosa kommer jag att göra mig av med, för att den är typ mjölig. Alltså konsistensen är typ mjölig, så den kommer jag att göra mig av med. Jag har ingen annan som är så himla ljus, men den är mjölig och jag gillar inte den konsistensen. Och jag har ju liksom men typ den här som är då hyfsat lik. Sen den här kommer jag också att göra mig av med för att. Men jag har också en som är väldigt lik i den här paletten som jag visade förut. Eller som jag pratade om precis. Så den kommer jag också att göra mig av med. Sen så har jag en som ser ut så här som jag älskar. Den är ändå lite lik den här ifrån H&M. Men det är inte
Den är lik men ändå inte lik. Men jag tycker den här är jättefin. Och jag älskar den här. Så fin. Den är från Rusta. Men jag tycker den är så fin. Sen så, oj, locket. Alltså jag tycker det är lite jobbigt för locket åker av då och då. Den sitter liksom inte fast ordentligt typ. Men den här är i alla fall Åmänd. Och jag tycker den är verkligen en jättefin färg. Jag köpte den på Ullared. Men den här är jag taggad på att testa. Så den kommer jag också att spara. Men jag tycker jag gjorde jättebra här. Jag fick ut så mycket. Jag fick ut 2 stycken Monster High-grejer. Behöver verkligen få ut mina Monster High-grejer. De har liksom gömt sig i mitt hem. Den här kommer jag lägga i giveaway från Teknik. En är från H&M. En kartong är från H&M. En liten palett. Eller liten palett. En palett är från eBay. Ett rouge är från Cubis. Och 2 stycken till fina rouger som jag inte kommer använda. Så det är det jag kommer göra mig av med. Och sen så har jag lite smått och gott här som jag kommer att spara. Så att jag tycker jag gjorde jättebra ifrån mig. Nu har vi kommit till den sista delen för den här videon. Och det är highlighters. Jag älskar, älskar, älskar highlighters. Och det kanske ni kan säga. Jag älskar verkligen highlighters. Och det är därför jag har så himla många. Men jag ska försöka göra mig av med några. Alltså det kommer bli så svårt. Men okej, jag får försöka. Jag tänker att vi ska börja med paletterna. Jag har en palett här ifrån H&M. Så snygg förpackning för övrigt. Och den här är oanvänd. Men jag är så taggad på att testa den här. För jag har hört så mycket bra om den här. Det är 2 stycken highlighters. Ett rouge och en bronzer. Den här rouge och bronzern liknar faktiskt lite den ifrån Elf som jag visade förut. Med en bronzer och en rouge i. Men jag tycker den är jättefin. Och jag är säker på att den kommer bra. Sen så har jag den här. Som jag kommer att testa i den här H&M-testa-videon. Och oh my god. Den är så himla fin. Och jag är så glad att jag köpte den här. För jag tror verkligen att den här kan vara så bra. Och ja, jag älskar highlighters. Och den här var bara så fin. Jag köpte den på rea för 75 kronor. Och jag tycker den är så fin. Förpackningen är också jättefin. Eller jag tycker förpackningen är verkligen så fin. Jag gillar att den är lite, så här, lite större. För att det passar verkligen den här modellen. Eller man ska säga. Men så fin. Den kommer jag snart att spara för den här videon. Och för efter videon. Sen så har jag en highlight kit ifrån Passion. Och den här är jättefin. Ska se här. Så ser den ut. Så fin. Så att den här kommer jag att spara. Men själva den här kommer jag att göra mig av med. Jag vet inte riktigt var jag ska lägga allting. Nu börjar jag få ligga här borta. Så. Sen så har jag lite till här. De här 2. Oh my god, jag älskar de här. Jag har en som heter The Night is Mine. Och en som är We Roll the World. Och den här The Night is Mine ser ut så här. Det här är lite mer typ nattsminkning kanske. Typ lite så här. Ja men för alltså lite mörkare sminkning. Det är i alla fall 3 stycken ögonskuggor. En här och 2 stycken här. En läppprodukt och en superfin highlighter. Och jag älskar highlighten, den är så fin. Så den kommer jag ska spara. Och jag älskar paletten överlag. Och själva förpackningarna på de här är så snygga. Men min favorit utav de här är solklart. Den här. We Roll the World. Och den ser ut så här. Alltså jag tror att ni... Alltså ni ser ju hur mycket jag använt utav den här. Jag älskar den. Det är i alla fall en beige. En jättefin rosa glitter. Jag blandar de här. Så att det är därför. Sen så har jag... Jag tycker det är så fint på ögonlocken förresten. Så glittrigt och fint. Sen en blå. Jättefina highlighten. Likadant som min andra paletten. Och en läppprodukt. Älskar den här. Älskar, älskar, älskar. De ögonskuggorna där. Som jag använt så mycket av. Älskar jag att ha liksom. Till lite mer vardagssminkning så älskar den. Sen så har jag. Och de här highlight-systrarna. Som. Och det är liksom. De här, den här är från eBay. Den är jättefin och den har liksom inte dåligt pigment eller någonting. Och den är liksom, jag vet inte hur bra ni ser, men den är liksom fin och så. Men jag kommer att göra mig av med den här för att detta.
Men jag kommer att göra mig av med den här. Och Marilyn Mercer ska egentligen vara silverglittrig, men den här är guldig. Men de andra verkar lite mer korrekta kanske. Men den här är jättefin, men jag kommer att göra mig av med den. Så ja, jag tycker att det räcker. Så att vi stänger ner här. Nej, jag skojar på här. Men jag är så nöjd att jag fick ut någonting. Nu kommer vi till allt detta. Nej, jag har ju den här paletten också. Den hade jag helt glömt. Bara för att inte låg till de andra paletterna. Detta är i alla fall en jättefin palett ifrån Sleek. Och detta är Solstice. Och jag tycker den är så fin. Förpackningen är jättefin den med. Oj, där såg ni stullamporna. Åh gud, där får jag glömma pappret. Den ser i alla fall ut så här. Och det är så fin. Det är en kräm och sen är det tre stycken puder. Och så får man en liten borste med. Jag älskar den här. Så att den här kommer jag absolut att ha kvar. Jag har inte testat krämen eller pudret. Det där gula. Men de här två. Så himla bra fungerat. Alltså man behöver bara nudda dem. Och så får man mycket. Alltså wow. Jag bara nuddar den och så fick jag så mycket. Det är helt galet. Men jag kommer att spara förpackningen. För att om man liksom... Om den här ligger så här i min sminklåda. Så kommer det att... Om alla tar på den kanske. Och så blir det avtryck överallt. Och så... Ja, jag vill hellre att det ska vara i den. Alltså i förpackningen. För att annars blir det lite äckligt. Men... ja, men förpackningen är i alla fall jättefin. Annars när den liksom... Ren och fin. Men nu tänker jag att vi kan ta krämprodukter. Och då har jag ju lagt upp lite här. Och så har vi lite här borta också. Så jag tänker att vi kan börja här. All Over Highlighter från H&M. Och detta är i Dussy Down. Down. Ja, i alla fall en highlighter färg som är jättefin. Som ser ut så. Och om man bara tar den på huden så... Vissa kanske tycker att den är lite fläckig sånt där. Men när man liksom blandar ut den så är den verkligen så himla fin och glittrar så fint. Kartongen kommer jag med. Men produkten, I love it, så jag kommer spara den. Och det är väldigt mycket, det är 34 gram. Men det är en all over highlighter. Så att man kan ha den på hela kroppen. Den här, när det är sommar. Ding, ding, ding. Sen så har jag en oanvänd Baked Illuminator ifrån Sleek. Som ser ut så, ett älskar förpackningen. Det är så här frostigt glas, älskar. Och den här är färgen Monaco. Och ja, jag är så taggad på att testa den här. Så att den kommer jag att spara. Man kan antingen blanda den här med sin foundation. Eller så kan man bara ha den själv. Men ja, jag får testa mig lite fram. Men den kommer jag i alla fall spara. Sen så har jag tre stycken Eyelighter Contour ifrån Isadora. En rosa, en blå och en grön. Den gröna är i 80 någonting. Den blå är i 82 någonting. Och den rosa är i 81 någonting. Superfina. Sen så har jag en liquid highlighter från Makeup Revolution. Eller Revolution heter den nu. Jag glömmer bort det ibland. Men den här är i alla fall jättefin. Fick den i en julkalender. Något år. Jättefin, verkligen. Jag älskar den. Så den kommer jag såklart spara. Sen så har jag ett Strobing Highlighting Stick från Isadora. Och den här älskar jag. Jag tycker verkligen att den är så fin. Och wow, jag bara älskar den här. Så den kommer jag såklart att spara. Sen så har jag två stycken här ifrån eBay. En som har ett litet nära... lock här. Och den ser ut så. Den är lite tjockare, om man ska säga. Lite bredare än den andra. Så den är fin liksom att ha på kinderna. Och sen när jag använder den på kinderna så brukar jag ha den här, som är lite smalare än den andra, under ögonbrynet, för den passar perfekt till det. Jag brukar ha den på kinderna också ibland. Men de här tycker jag faktiskt riktigt mycket om ifrån eBay. Bra jobbat! Sen så har jag en ifrån Teknik. En sån här drop highlighter med en sån här liten pinpett. Och den här är så pigmenterad. Så man måste verkligen vara försiktig.
alltså om man bara tar en droppe så blir det typ för mycket. Nej, men den är verkligen så pigmenterad och så fin. Den enda dropp-highlighten jag har, så att den sparar såklart. Eller enda droppprodukten överlag faktiskt. Men den sparar såklart. Sen så har jag en, och förlåt att det prasslar, men sen så har jag en highlighter ifrån, jag vet inte riktigt vad märket, om man ska säga märket, men det är i alla fall det som står där uppe. Så fint, jag fick den här i julklapp. Och den här är också oanvänd. Men den är jättefin. Den ser i alla fall ut så här, lite svårt att visa, men så fin. Och står det You Glow Girl på framsidan. Älskar den här färgen. Jag tycker den är så fin. Och den här är både för ögonen, kinderna och för läpparna. Så att den kommer jag slåva spara. Men förpackningen behöver jag inte. Och ja, verkligen så fin. Så att den blir såklart att spara. Jag vill testa den. Och jag har aldrig testat någonting från det här märket. Så att därför vill jag också spara den. Och för det var en julklapp. Sen så har jag allt detta. Och allt detta är liksom typ favoriter. Jag tänker att vi kan börja med den här från Teknik. Jag har en här. Detta är Get Gorgeous från Teknik. Detta är i den ljusa färgen. Och det här är min favorit. Detta är nog min absoluta favorit highlighter. Eller en av mina absoluta favorit highlighters. Den här är så himla pigmenterad. Jag rörde knappt den. Och man fick så mycket. Den är så himla fin. Det är 12 gram i den här. Så fin. Jag kommer absolut spara den här. Den här är alltså lite konstigt, för att det här är 12 gram. Men det här är 6 gram. Och det här är också 6 gram. Jag vet inte riktigt. Men ja, den är i alla fall jättefin. Den här kommer jag spara. Sen kommer jag även spara den här rosa. Inte lika pigmenterad, men fortfarande jättefin. Och så kommer jag även spara den här mörka. Eller mörkare. Highlighten. Som också är jättefin. Inte alltså den är också jättefint pigment på. Så att, wow, så fin. Jag vet inte om ni ser, men där är den i alla fall. Så fin. Sen så kommer vi till det här. Jag har en baked bronzer. Japp, ni hörde rätt. Detta är en bronzer. Men den är orange och så glittrig. Och som jag sa förut, jag gillar inte så glittriga bronzer så mycket. Och den är orange och jag har liksom ingen orange ton i min hy. Då skulle liksom den här highlighten istället passa bättre. För att den är liksom mer brunaktig och inte mer orangeaktig. Så därför så la jag den här i min highlighter istället, och den är jättefin till highlight, så den kommer jag att spara för det. Det är därför jag har den här. Om den där. Sen så har jag den här ifrån Q-KI. En jättefin highlighter, lite typ champagneaktig. Den kommer jag att spara. Sen så har jag alla de här. Och alla de här som är här, 8 stycken, eller det är egentligen 7 stycken, för jag har en som är anti-shine balm, men jag brukar ha den här i min highlightlåda. Så att, ja, det är liksom raka motsatsen till highlight, det gör så att man tar bort det glittriga och sådär. Men det här är i alla fall jättebra, det här anti-shine balmet, jag kommer spara det. Men jag har i alla fall 7 stycken highlights här, och jag, det är 2 stycken här, just det, det är också kräm ju. 2 stycken som är kräm highlighters. En som är i rose gold, som är min favorit av de här 2. Och en som är i golden, som också är jättefin, jättehärlig konsistens, jättekrämig, jättefin. Så att de här 2 kommer jag spara. Sen så har jag 2 stycken här som det är 2 gram på. Och en som är i peach kiss och en som är i ice kiss. Och jag kommer spara den här som är peach kiss. Men jag kommer att göra mig av med den här som är Ice Kiss. För att den här paletten som jag visade förut, som är från Passion, som är den här fina highlight-paletten som jag köpte på Ullared, det är exakt samma formula som på den, som på de här från Revolution. Inte de här, för de här är 5 gram. Men på de som är 2 gram, det är exakt samma konsistens. Och det är en highlight som är identisk i den paletten. Och jag gör mig hellre av med den här än den paletten. Så den kan jag ge bort till mamma eller något sånt där. Sen så har jag 3 stycken till highlighters. Och de här är 5 gram styck.
jag har i Flash, jag har i Golden Addict och jag har i, jag vet inte hur man uttalar det här. Men i alla fall, den är jättefin. Jag kommer att göra mig av med den här, eller alla de här jättefina. Jag kommer att göra mig av med den här ifrån Revolution som är i Gold Addict för att den är oanvänd och jag tänker att jag kan ge den här till giveaway-lådan. Så att den gör mig av med och jag har en som är väldigt liknande. Till exempel den här. Men den där är jättefin. Den är säkert jättefin. Och den är jättepigmenterad säkert för att de här är ju så pigmenterade. Man rör knappt dem och så får man så mycket pigment. Men de här två kommer jag spara och den här lägger jag till giveawayn. Så att då blir ni glada. Sen så har jag 3 stycken highlighters och det är det sista bland highlighter-grejerna och det sista för den här videon. Och min favorit utav de här 3, detta är från Cubis. 2 är från Cubis och en är från Cubis London. Den här är från Cubis. Sen ser det ut så, är min favorit utav de här 3 så den kommer jag snart spara, jättefin. Om man vill ha lite lättare highlights tycker jag den är fin. Och när man vill ha lite mer highlights är den också fin, men den är lite... Den är typ lite lättare, men jättefin. Sen så har jag den här som också är jättefin. Och sen så har jag den här som är väldigt lik en utav mina andra highlighters. Så att den här kommer jag nog också göra mig av med den. Ska jag göra det? Ja, det gör jag. Ja. Bra. Då fick jag ändå ut mycket mer än vad jag trodde. Ni kanske tyckte att det var sådär. Eller tyckte att det var bra. Men jag tyckte i alla fall att det var jättebra. Med tanke på att jag trodde att jag inte skulle med någon. 3 stycken kartonger. 1 palett. Och 3 stycken andra produkter. Och sen så sparar jag ju resten helt enkelt. Men jag är jättenöjd över det där. Så detta var helt enkelt mina highlighters. Och slutet för den här rensningsvideon. Så detta var helt enkelt allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. För jag lade ner väldigt mycket tid på den här och har suttit här rätt länge och pratat. Men i alla fall, jag hoppas att ni gillar den här rensningsvideon. Jag vet att ni gillar rensningsvideos. Jag hoppas att ni gillar den här typen av rensningsvideos. Eller man ska säga. Men om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera så blir jag jätteglad. Så syns vi i nästa video. Hejdå!